Allora il villino poco! Il villino poco! Ehi, non c'è! Ehi, è Duntel! Ehi, bisogna... è di il telefono! Jag tänkte börja jula, men jag kan fan inte ens jula. Idag är det 13 april och Simon fyller år. Grattis, bror. Okej, idag är det 13 april och min bror fyller... Hur gammal blir du? 12. Han blir 12 år. Skriv grattis, Simon, i kommentarerna. Idag ska vi göra en sån där succévlogg som vi gjorde förra gången. Tack. Jag ser ingenting. Hallå. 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 No. Oj. Rasmus mobil. Nej. Abo, nu blev jag nervös. Okej, okay, idag ska vi göra en power challenge. Inte själv, för vi har en gäst med oss idag. Som är ingen mindre än... Ja. Jag tror att hon blir arg på mig. Vi kan fira. Nej, det skulle komma därifrån. Ah. Ärligt talat, det här är allvarligt. Ja. Ja, alltså, det är min telefon. Ärligt talat, bli inte arg på mig. Va? Är du som har det var? Nej, bli inte arg på mig. Va? Jag ska... Du ska inte säga vad det är då. Jag skulle ta en Nocco. Förlåt bror! Nej! What the fuck! Förlåt bror, förlåt! Förlåt! Det är okej, det är okej, okej! Nej! Det löser sig! Det är YouTube cash, okej? Okay? YouTube cash! YouTube cash! Nej men vad fan! Nej men Nocco, nej också har han till den! Det är min framkamera! Nej! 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 Men bror, det är ingen fara. Idag ska vi göra en jävla rolig video. Vi ska göra en power challenge. Hey, vart har du fjärrkontrollen? Fuck, den där inne. Spring och hämta den. Ska jag springa och hämta den? Run, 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 run. Nej, men det är... tjena! Tja, välkommen. Tack. Idag ska vi... Vi ska göra en power challenge idag. Och... Nej, vi ska göra en power challenge idag. Det betyder alltså att Karille kommer pausa oss två under hela den här dagen. För förra gången så pausade du mig hela dagen. Men nu... Nu är vi två! Nu är vi två, det är dubbel, trubbel, mega bull. Jag är inte konstig bloggen, gå in och prata mer för mig. Paus. Får jag ta Nocco eller? Hejdå. Jag ska inte spräcka någon mobil den här gången. Ja, det är jävligt soligt väder, så jag känner mig lycklig. Hej, kan jag få Nocco? Nej, han har ju dränklat i den där. Jag vill inte ha honom. Klicka på play! Play? Du får, nej, du får stå kvar där. Du? Nu får inte röra på dig. Okej, vill ni ha en till sån här power challenge? Så tryck på like. Kan den här videon få 3000 likes så kommer en del 3 på den här. På en pause challenge, okej? Okay? Yeah! 3000 likes! Bam, bam, bam! Smash the boom, bidim! Kan det bli grön snart? Jalla! Jalla! Okej, okay, kör rally, rally! Kan du köra så fort det blir grönt på? Visa vad bilen går för. Nej, jag kan inte köra så jävla snabbt. Jo, bara... Yeah! Nu! Paus! Du driver! Nej, nej! Karille! Hallå, det är bilar bakom! Det är bilar bakom! Nej, de sitter! Nej, bror!
Jor, kör! Han har en tuta ju! Det blir rutten! Kan du playa mig? Play. Förlåt! Tja! Hej! Rasmus! Paus. Nej, inte nu. Vi drar då. Hej då. Simon, kom. Vi går. Vi kan dra. Han kan stå där. Vi hörs, Rasmus. Hej då. Det känns så... Kom, grejer! Så fan, du är dum i huvudet. Vadå dum i huvudet? Ja, paus. Nej, du driver. Hallå. Det blir allvar. Ja, vi drar. Ja, vi drar. Kom. Okej, okay, kom igen, kom igen! Play! Förlåt. Alltså, ärligt talat. Skål! Skål, grattis Simon! Grattis Simon! Ja! Ska vi få nu ha leva? Ja! Må ha leva ut i 100 år! Skål, skål! Skål Simon! Paus! Vem ska pausa nu? Det är ingen. Jag ska äta nu. Jag skiter i det. Du, han är pausad. Pausa då. Ja. Nej, jalla. Nej. Jag är törstig. Ja, men säg... Hörå! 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 Skål. Skål. Hur känns det? Nej, hörå! Hur går det, eller? Kramp. Ska du inte äta? Jo, kramp. Jag kan gärna mata han. Han kommer att tappa kola snart! Jag vill ha kola! Vill ha kola? Okej, vänta då, här. Varsågod. Så varsågod, play! Tack, oh jävlar. Åh, kramp i vänster handen. Tja, vill ni ha lite godis? Vi har godis i bilen! Har du godis? Tja! Okay. High five, yes! High five då! Sist du var med i din musikvideo? Ey, nice! Ey, kung! Vad gör ni då? Vi har precis köpt godis. Nej! Får man smaka då? Det är alla... Nej, men ge mig en bara! Vi tar hela påsen! Kör! Okej, hörni, vi är på gymmet just nu och håller på och tränar. Det är ingen här på gymmet, det är bara jag, Rasmus och Marcus här på gymmet. Så jag tänkte passa på och pausa Rasmus. Vi håller på att springa på banden nu, men jag gick in för jag sa att jag skulle gå på toa. Och han vet inte ens att jag är med kameran, så det här kommer bli så fucking bra. Jag hoppas det här kommer gå bra, nu jävlar alltså, Rasmus, du är körd. Tänk om han skadar sig, jag hoppas inte han skadar sig. Rasmus, om du skadar dig, förlåt, men... content, brorsan. Tjena grabbar, hur går det? Nej, jag är inte upp nu. Jag är paus! Nej. Paus, han ligger ner! Aj fan! Okej, play! Paus! Lägg av! Hallå, hey, är det tungt eller? Rasmus, hey, men, är här din telefon eller? Ja, men alltså seriöst, jag är helt seriös nu. Nej, du får släppa. Oj, är det ny iPhone eller? Oj, nej. Nej, brorsan. Jag ska. Åh, nej. Du får hålla. Jag är helt seriös, Vad sa du? Nej. Ja, förlåt, det är din telefon. Ge den thumbnail. Thumbnail bara. Så ha mobilen så att den är på. Ja, jag vet. Lås upp telefon. Och sen försök ta thumbnail åt det hållet. Ja, och sen fram med kontrollen. Exakt, jag fattar. Jag filmar så du kommer få ta en screenshot i. Ja. Tappa inte mig. Nej, händer det då? Driver du? Jag fick film på det där! Okej, vi skulle göra en thumbnail precis. Och då släppte vikten på hans, på hans telefon. Och min telefon gick sönder i början. Alltså, ser ni det här eller? Man såg förut. Ja, där! Oj! Nej! Nej!
Fan, vi störda. Är det skadet eller är det telefon? Yes. Yes, det är bara den här. Det är bara den här. Kolla hur den ser ut då. Oh, det är inte den här som tur är. Nu är det Rasmus. Nej, jag är dum. Paus. Nu jävlar, du fucked alltså. Nej. Jag ska döda dig. Nej, fan, jävlar. Den är ju kvar, bror. Kolla, den är ju kvar. Även fast jag har duschat. Vad är kvar? Hela min logga. Jag ritade på Rasmus förut när han låg och sov här. Jag har precis ritat på. Alltså, kolla. Borta. Är det inte borta? Nej, det är inte borta. Skämtar du eller? Ja, men duschat precis. Försök, ser man allting? Ja. Kök, tårta. Ja, okej då. Det blir faktiskt lite kladdigt, men jag ska inte ta på det, för jag vill att det ska vara kvar. Aj.